Idag kan man läsa en debattartikel på Expressens hemsida som är skriven av Anna Land och Madeleine Adaktusson som jobbar på SVT:s barnredaktion. Och de menar att de har intervjuat väldigt många unga pojkar som har blivit utsatta för allvarliga rån, kränkningar med inslag av förnedring. Och framförallt så upplever de att väldigt många unga pojkar upplever en oro i sin vardag för att utsättas för den här typen av brott. Det här är ju en brottstrend som styrks av den nationella trygghetsundersökningen som kom för i år. Allt fler unga är allt mer oroliga och allt mer utsatta för allvarliga brott. Sverigedemokraterna har ju länge varnat för vad en socialliberal kriminalpolitik kan leda till. Och vi menar just att avsaknaden av konsekvenser bidrar till att skapa en negativ brottskultur i vårt land. Blir man utsatt för ett allvarligt brott så ska man givetvis få en rejäl upprättelse. Och i det så ingår det att det blir en rejäl konsekvens för den som har begått ett allvarligt brott. Straffen måste skärpas generellt i vårt land, men vi måste också se till att straffen skärps för de som är under 18 år. Sverigedemokraterna har föreslagit att vi måste sänka straffmyndighetsåldern så att personer som är under 15 år kan mötas av andra konsekvenser än ett samtal med socialtjänsten. Vi måste också se till att de straffrabatter som finns mellan 15 och 18 år kraftigt reduceras eller avskaffas i samband med att vi tar bort straffrabatterna för de som är över 18 år. En sak är säker och det är att man kan lita på att Sverigedemokraterna alltid står upp för brottsoffren och alltid vill se till att allvarliga brott möts av allvarliga konsekvenser.